Tåget Troy. Hej Troy, är du på väg att prova den nya spegelsalen i tågstaden? Vad spännande! Wow Troy, de där speglarna är verkligen något extra. Du ser så rolig ut. Jösses, vad är det för ljud? Åh, hej Tina. Vad är det som är fel? Har ett spöke jagat dig i spegelhallen? Kära någon Tina, det är ju jättehemskt. Men vad är spöket Tina? Titta, där är det Troy. Där är spöket. Vi måste stoppa där Troy. Men hur ska vi kunna överlista ett sånt läskigt spöke? Du har rätt Troy. Teddy kommer att komma på en plan. Tina, du kan väl vänta utanför tunneln medan Troy åker tillbaka till lagret? Var inte rädd. Troy kommer tillbaka för att fånga det där läskiga spöket. Hej Teddy. Vad läser du? Är det en bok om spökarnas historia i tågstaden? Vilken läskig tillfällighet. Tina jagas av ett spöke i spegelsalen. Vi måste hjälpa henne att fånga spöket. Vi litar på att du kan komma på en riktigt bra plan, Teddy. Jag förväntade mig verkligen inte det här, Teddy. Ska Troy också bli ett spöke? Wow, Troy. Du är ganska läskig. Den där magiska röstförvrängaren kommer att få Troy att låta riktigt läskig, Teddy. Ah, du sätter en ficklampa under Troys haka. För att få honom att se extra läskig ut i mörkret. En jättebra idé. Okej, Troy. Är du redo för att skrämma slag på tågstadsspöket? Nu sätter vi igång. Kan du se spöket någonstans? Vi fortsätter leta. Hörde du det där, Troy? Jag tror att det var spöket igen. Okej, Troy. Nu har du chansen. Takt att smyga fram till spöket och skrämma det. Tony Latrain! Det var du hela tiden. Kan knappast tro det.
Tony Latrain, hur kunde du skrämma Tina så där? Hon ville bara njuta av spegelsalen. Jag hoppas verkligen att Tina kan förlåta dig. Tina, förlåter du Tony? Det är väldigt snällt av dig, Tina. Vad sa du, Tina? Det är en kanonbra idé. Tony, Tina säger att hon kan visa dig runt i spegelsalen nu när du bett om förlåtelse så fint. Jag tycker nog att du förtjänat det, Tony. Tack för all din hjälp, Troy. Vi skräms nästa gång. Tåget Troy. Hej på dig, Troy. Glad Halloween. Jag gillar din utklädnad. Hej småbilarna. Varför har ni inte roligt? Åh nej. Finns det inget godis någonstans i staden? Du har rätt, Troy. Vi måste åka till lagret och hitta ett nytt fordon som kan ordna godis till barnen och rädda Halloween. Stanna där allihopa. Vi är strax tillbaka. Okej, nu ska vi möta vår nyaste vän. Vilket fordon kan rädda Halloween åt småbilarna, Troy? En traktor? En ambulans? En godisbil? Jättebra idé! En godisbil är precis vad vi behöver. Här kommer den. Nu tar vi med oss den här bilen till lekplatsen. Vi läser av delarna först. Wow, den är nästan klar nu. Hej godisbilen. Vad heter du? Carrie. Välkommen till bilköpen, Carrie. Carrie, vi har ett viktigt jobb åt dig. Det är Halloween, men det finns inget godis i hela Bilköping. Kan du köra ut lite till småbilarna? Härligt! Nu ska vi rädda Halloween! Småbilarna! Här är vår nyaste vän Carrie. Hon är en godisbil. Vill ni se vad hon kan göra? Mm.
Det är fantastiskt, Carrie. Uh-huh. Hej på er. Hur är det med er? Carrie, de vuxna är ledsna för att de missar Halloween. Kan vi inte ge dem lite godis också? Okej, det här är fantastiskt. Vi har verkligen mycket godis nu. Tack igen, Carrie. Glad Halloween. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. God morgon, Troy. Det är en underbar dag för en åktur. Åh nej, Troy. Den där fortköraren ser ut att komma undan. Matte är inte tillräckligt snabb. Du har rätt, Troy. Vi måste åka till Bilköping och få en vän att hjälpa oss. Kanonbra! Vi är klara för att hämta vår nya vän. Vilken av dem kan fånga den där fortköraren? Bra jobbat, Troy. En racerbil borde kunna fixa det. Vi tar med honom tillbaka till stationen och tar reda på det. Titta, Troy. Här kommer den. Vi läser av delarna först. Wow! Racerbilen får verkligen liv! Hej racerbilen! Vad trevligt att träffas! Vad heter du? Jerry! Välkommen till Bilköping, Jerry. Troy, Jerrys jobb är att köra snabbt. Precis, Troy. Jerry, vi har ett uppdrag åt dig. Det finns en fortkörare utanför stan och han kommer undan. Kom igen, Jerry. Om du kan köra in framför honom så kan du nog stanna honom. Okej, Jerry. Jättebra jobbat. Det verkar som att den här fortköraren precis fått problem. Jösses, låt honom inte komma undan, Jerry. Tack så mycket, Jerry. Det var fantastiskt.
Hej då Jerry, vi ses nästa gång. Hej då mina vänner, vi ses nästa gång. Tåget Troy. Vilken härlig dag det är idag, eller hur Troy? Åh, jösses. Katie ser inte ut att må så bra, eller hur? Kan någon av er ta med Katie till sjukhuset? Hon behöver hjälp. Du har rätt, Troy. Vi behöver åka till lagret i Bilköping och hitta en ny vän som kan hjälpa oss. Oroa dig inte, Katie. Vi kommer tillbaka. Okej, dags att möta vår senaste vän. Titta på de här containrarna, Troy. De innehåller delarna som behövs för att bygga nya fordon. Vilket fordon kommer att kunna hjälpa Katie, Troy? En grävskopa. En polisbil. En ambulans. Bra idé. En ambulans är precis vad Katie behöver. Vi är nästan klara nu, Troy. Nu åker vi tillbaka till Katie och bygger ambulansen. Okej, Troy. Nu sätter vi ihop den. Snabbt! Vi läser av delarna först. Wow! Den är nästan färdig nu. Hej ambulansen! Välkommen till Bilköping! Vad heter du? Amber? Vad trevligt att träffa dig, Amber! Troy? Amber har en siren för att andra fordon ska veta att de måste flytta sig ur vägen. Amber, vi har ett viktigt uppdrag åt dig. Det här är vår vän Katie. Hon är sjuk och behöver hjälp. Kan du ta med henne till sjukhuset? Jättebra jobbat, Amber. Glöm inte att använda din siren och ditt blåljus, Amber. Wow, det där var kanon, Amber. Du är riktigt snabb, Amber. Snyggt jobbat. Krya på dig, Katie. Vi ses snart. Åh, nej, Troy.
Hector säger att brandbilen Frank är sjuk. Amber, kan du hjälpa till? Han är på brandstationen. Tack så mycket, Amber. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Det verkar som du har det riktigt bra, Troy. Är du på väg till byn? Oj då, Troy. Det är en enda röra i byn. Det är sopor överallt. Bra idé, Troy. Vi behöver åka till Bilköping och få hjälp av en vän. Ska det bli spännande att möta vår nya vän? Vi behöver ett fordon som kan ställa upp i den här röran. Vilket är det, Troy? Det ser ut som en sopbil. Perfekt! Den kommer att hjälpa oss att städa upp i röran. Vi tar med honom till stationen och sätter ihop honom. Okej, Troy. Nu kör vi! Vi lastar av delarna först. Har vi glömt något, Troy? Självklart, Troy. Vi behöver häva armen för att kunna lyfta upp soppåsarna. Jättebra idé! Okej, Troy. Den är nästan helt klar nu. Hej, sopbilen! Trevligt att träffas. Vad heter du? Gary. Välkommen till Bilköping, Gary. Troy, Garys jobb är att plocka upp sopor och köra iväg det. Han ser till att allt är rent. Troy har rätt, Gary. Vi har ett perfekt uppdrag till dig. Det är en enda röra i byn. Nu kör vi. Tror du att du kan hjälpa oss att städa upp allt det här, Gary? Använd hävarmen för att plocka upp påsarna. Precis så. Bra jobbat, Gary.
gatan är så mycket renare redan. Glöm inte den här sista. Wow, tack så mycket Gary. Du gjorde ett kanonbra jobb. Hej då Gary. Vi ses nästa gång. Hej då mina vänner. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Hej Troy. Det är en härlig dag för att träna, eller hur? Men titta Troy. Ingen kan köra över bron när det ligger träd i vägen. Du har rätt Troy. Vi måste åka till Bilköping och få en vän att hjälpa oss. Härligt, vi är klara för att hämta upp vår nya vän. Vilken av de här kan hjälpa oss att få bort träden, Troy? Åh, du tror att kranbilen kan få bort träden från bron. Vi tar med honom till stationen och tar reda på det. Titta Troy, här kommer den. Vi läser av bitarna först. Behöver vi någon mer bit, Troy? Självklart. Han kan inte ta sig någonstans utan de här. Wow! Kranbilen får verkligen liv! Hej kranbilen! Trevligt att träffas. Vad heter du? Charlie? Välkommen till Bilköping, Charlie. Troy, Charlies jobb är att lyfta saker och flytta dem. Jättebra idé, Troy. Charlie, vi har ett jobb åt dig. Snyggt jobbat, Charlie.
Bara några till. Glöm inte den sista grenen. Hurra! Nu kan man köra över bron igen. Wow! Tack så mycket, Charlie. Det där var kanonbra. Hej då, Charlie. Vi ses nästa gång. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång.